Tjena, tjena, det är alla på Motorsport idag podcast. Vi tänkte sända någonting lite annorlunda för en gångs skull. Vi är och tittar på kronprinsessan som fyller 40 år idag, så att njut av lite kortege. Det här är... Liksom poliser och folk överallt. Riktigt mäktigt faktiskt. Och här kommer kronprinsessan och kronprinsen. Hej! Och insatsstyrka och säkerhetspolis bakomför. Ja, vad säger du Elias? Det är mäktigt. Det var riktigt mäktigt faktiskt. Jäkligt coolt att vara här och mer kommer på kanalen faktiskt. Jag tror det ska bli lite nu på resan, men fasiken, allting hände på en och samma gång. Sen har ni också ja, piketen helt enkelt. Våra insatsstyrka som rycker in vid allvarliga händelser. Terrorattacker och annat. Ytterligare säkerhetspolis. Och nu kan man börja röra på sig. Ja. Det är allting för oss nu. Så drar vi till Auto Europa och kollar på lite miljonkronors bilar. Allting för er på Motorsport idag podcast.